Behind the scenes alltså. Gud vilken smart. Ja. De vill ju inte ha reflektionerna. Ja. Fast det är ju kul att elda barn. Lätt att, det är lätt att få bort dem. Ja. Mm. 57. 53. 59. Fan. 66. What the freaking fuck is that all about? Ja men vänta lite. Den här hade vi kunnat kolla på en gång. Kolla, de här är ändå rätt fina. Fast när man är så här. Let's chop around. Gran här. Mitt fina hus. Men det finaste av allt. Shape building tool. Va? Tidning. Ja, jag ska göra en illustration från den där artikeln. Nu fick jag ett brev här. Det är inget fel på dig. Det är inget fel på dig. Ja, så stod det. Du är helt felfri. Födelsedagsfest för mig! Och för Felicia! Nu har Hanna förberett någon slags utmaning här till mig och Felicia. Mm. Vi vet inte riktigt vad det är för någonting. Ekorisotto, det passar ju dig väldigt bra. För du är lite halvvek, eller hur? Ja. Och du ska få äta Nestlés svenska favoriter, mormors kalops. Nej, för fan, jag hatar kalops. Nej, jag biser, för att den här champinjoner. Alltså, men det är ju kött den här. Nej men det skiter jag i för att jag kan inte äta svamp för jag är allergisk nu. Du allergisk nu, då vet jag det nu. Okej, nu ska jag alltså äta Sempers ekologiska risotto. Ja, jag ska äta mormors kalops. Den som är klar först vinner det här ofantligt bra priset som inte kan berätta vad det är. Okej, bara färga. Gå! Okej. Åh, fy fan. Ja, och jag sa ju att det här kommer förändra ditt liv. Men det kan förändra ditt liv. Var det värt det? Vi får väl se. 35 har jag vunnit! Men det är ju gånger. Oj, tänk om det är gånger. Gånger ett! Jajamän! This is the best birthday ever! Hej, bra. Annika sa vi. We're still in from the black. Ja. Linna Hella. Nu fyller du 25 år. Och utåt sett är du nog den mest vuxna person jag känner. Samtidigt som du också är den mest barnsliga. Jag har bjudit mig på många härliga skrattstunder. Grattis till vår älskade fru, 25 år. En som kan förhöja mysfaktorn i ditt hem. Eftersom this fall is all about dating ourselves. Yes! Jag vet vad det är. En färgkund! Men gud! Men hallå, den här är så fin! Det här var det jag entréade till vår lilla... Okej, vi fortsätter. B är 4643 minuter eller C är 6461 minuter. Fan, jag har du legat med honom efter? Har du legat med din? Ni vann! Va? Det betyder att ni ska shotta. Jag tror
I'm in love with the shape of you. We're cool like a magnet too. I'm in love with your body. Alltså hur för sent kanske. Jag tänkte precis fråga dig samma sak. Det är min öron. Okej. Ja, säg. Var det kul? Underliv. Upp med byxorna. Fan, mamma var bra. Alltså, du, du är en riktig vattendrickare. Jag förstår inte. Nej, men jag dricker inte så mycket vatten. Fan, det låter inte helt så sant. Vet ni vad jag brukar dricka? Piller brukar jag ta till vardags. Det är inte bra. Ibland kan jag känna såhär, jag bara, nej men gud, jag måste dricka lite mer vatten. Så då tar jag lite väskekänning istället. Men nu går det ner, må jag säga. Då känner jag såhär, hellre ta en väskeersättare än att dricka ett glas vatten, för då får jag en extra väska. Nej. Eller? Nej, det är absolut inte så det funkar. Det kanske är bättre än att ta ett glas vatten ändå. Nej men lyssna, jag brukar dricka vatten kanske var fjärde dag. Va? Ett glas. Låter inte så bra det där. Är det konstigt? Ett glas vatten på fjärde dag. Men jag dricker ju inget vatten. Åh oh, herregud, jag får panik bara jag ser dig. Jag är uttorkad. Cause it times. Gud, och så regnar det. Ja. Alltså, gud vad mysigt. Det här är som rätt väder. Det här är det bästa väder som finns. Jag vet. Jag sa det sist.